I den här uppgiften så har jag ett rätblock som har sidorna A, B och C. Och A bildas med skalan S och jag har valt att avbilda en del av det här föremålet då som en förstoring. Jag har inte valt att rita hela, men bara för att jag ska kunna få en förståelse över hur bilden här ser ut. Och jag säger då att om den här längden är A så har jag längden A som har multiplicerats med skalan S. Då får jag den längden. Jag har B multiplicerat med S så får jag den. Och jag har C multiplicerat med S så får jag den. Och jag ska visa att areaskalan är S upphöjt till 2. Så jag har här då att skalan är lika med S då. Då tittar jag på A. Visa att areaskalan är S upphöjt till 2. Och det jag gör då är att jag tittar och räknar ut arean på det här rätblocket som är till vänster. Och då får jag lite olika ytor. Jag får den här ytan. Så jag skriver här då arean för den här. Area är lika med A multiplicerat med B. Men jag har ju en till yta som är lika stor och det är ju den här bakre ytan som är här. Så jag får ju det här multiplicerat med 2. Sådär. Och vanligtvis så brukar man sätta tvåan framför, så jag kan ta och göra det, så kanske det blir enklare för er. Så jag har två stycken, alltså jag får 2 multiplicerat med A multiplicerat med B. Sen har jag plus, sen har jag en ny yta och det är den här bottenytan kan jag tänka mig. Det är den här ytan då som finns där, det här är botten. Och den är ju B multiplicerat med C. Jag har ju en lika sån yta här uppe. Så jag får 2 stycken. 2 stycken B multiplicerat med C. Och sen har jag 2 stycken sidor kvar. Och det är den här sidan då. Det är den här sidan. Som är A multiplicerat med C. Och där har jag också en på baksidan där. A multiplicerat med C. Eller förlåt. Jo, A multiplicerat med C. Så vi får 2 stycken A multiplicerat med C. Så arean på den här då. Det är ju detsamma som 2 stycken AB. Plus 2 stycken BC. Plus 2 stycken AC. Jag kan faktorisera ut en 2. Och sedan får jag då AB plus BC plus AC. Sådär, på det sättet. Så tittar jag på arean på den stora. Så jag kan kalla det för area 2 här då. Det här är arean för den lilla, area 1. Och då får jag likadant här, där jag får den längden multiplicerat med den. För att få arean för den här ytan. Så. Och jag får 2 stycken sådana också. Så jag får 2 multiplicerat med AS multiplicerat med BS. Det är den ytan. Sen får jag på precis samma sätt som jag fick i det här fallet. Jag får den här ytan också. Jag kan ta och rita med samma färg om jag hittar den. Den här ytan, alltså taket på lådan och botten på lådan som finns där. Så, botten på lådan. Så det blir 2 stycken sådana. 2 multiplicerat med botten. Det är då BS multiplicerat med CS. Så jag får BS multiplicerat med CS. Och så får jag på samma sätt 2 stycken sådana här sidor som är AS multiplicerat med CS. Så 2 stycken AS multiplicerat med CS.
Sådär. Jag ser att jag har en tvåa i alla tre termer, så jag faktoriserar ut en tvåa. 2 parentes AS BS plus BS CS plus AS CS. Sådär. Och här så ser jag att jag har S gånger S. Det kan jag skriva som S i kvadrat. Och där har jag S multiplicerat med S, så jag kan skriva det som S i kvadrat. Så det här är detsamma som 2 parentes S i kvadrat multiplicerat med A gånger B plus S i kvadrat BC plus S i kvadrat AC. Sådär. Den här S i kvadrat är ju gemensam för alla tre termer, så den kan jag faktorisera ut. 2S i kvadrat AB plus BC plus AC. Sådär. Och jag ser här att arean för den lilla, det är ju det där. 2 gånger AB plus BC plus AC. Och det är ju det här. Så det som verkar skilja arean för den stora figuren och för den lilla figuren, det är det här S i kvadrat. Så det här, det kan jag ju skriva då som S i kvadrat multiplicerat med area 1, som var den här arean, arean 1. Alltså arean för den här stora är detsamma som arean för den lilla multiplicerat med skalan i kvadrat. Sedan skulle jag även titta volymskalan och jag skulle se att den är S upphöjt till 3. Då börjar jag titta på volymen för den lilla, volymen 1. Den volymen är detsamma som A multiplicerat med B multiplicerat med C. Alltså A multiplicerat med B multiplicerat med C. Volymen för den här andra figuren, jag kallar för volym 2. Det är detsamma som den längden som är A multiplicerat med S. Den längden B multiplicerat med S och den som är C multiplicerat med S. Så det blir AS multiplicerat med BS multiplicerat med CS. S multiplicerat med S multiplicerat med S. Det kan jag skriva som S upphöjt till 3 multiplicerat med A gånger B gånger C. Det här är ju detsamma som volymen för den lilla. Alltså, det här kan jag skriva som skalan upphöjt till 3 multiplicerat med volym 1. Alltså har jag visat det att volymskalan är S upphöjt till 3.